Alltid ni med era favorit-VJs. Ja, nu ska du inte ta i. Sven Hallberg och Wallin. Sven Hallberg. Han är alltid på det humöret så här tidigt på morgonen. För än så länge sänder vi på morgnarna här på Nightflight Scandinavia. Matiné kallar vi det, men från och med nästa vecka då är det dags att börja ge sig in på kvällarna istället. Då blir det nattid som gäller. Eller egentligen, om man ska vara riktigt exakt, väldigt tidigt på morgonen. Nämligen klockan 1 till klockan 3 på, vad blir det? Natten till lördag. Natten mellan fredag och lördag. Och så natten mellan lördag och söndag så börjar vi 01.00 och håller på till 05.00. Tycker jag vi startar upp dagens sändning omedelbart här. I med nyckeln i hålet och så vrider vi om här. Billy Ocean, get out of my dreams, get into my car. Yeah. Billy Ocean. Så har vi fått in vår engelskspråkiga vän här också. Morning. Good morning. Morning. This is not Jesse James, this is Jesse Wallin. And the other strange person that you saw earlier was Mr. Sven Hallberg. And this strange person speaking at you at the moment is Stuart Ward. This is TV Scandinavia, Nightflight Scandinavia, our second weekend of broadcasting. You might wonder why the program Nightflight is coming to you at this time of the day. And that is why, that's because we normally broadcast during the nights. We're going to start broadcasting night times next weekend. Friday night, Saturday morning, starting at 1 in the morning. So you have to get up early or stay up and go to bed even earlier or later or whatever it is. Saturday night, Sunday morning, starting at 1 o'clock until 5 in the morning. As from next weekend, if you want to see the show. Today, we have, amongst other things, Brenda Russell, Mr. Paul Rein, Miss Pernilla Wahlgren, and Benny Boogie. Benny Boogie, det ska ni se vad det är så småningom. That'll be something. Nu blir det Flash and the Pan på Nightflight Scandinavia. Money don't lie, säger de här. Har du, Svenne, du har någonting på gång här, vet jag. Ja, det var så här att för några veckor sedan så var det i Stockholms bilsalong 88 och då var jag där med Picko Troberg. Och han har gjort lite reportage som ni kommer kunna se på Dopping direkt och ni kanske har sett lite redan. Här kommer lite grann som jag tyckte var roligt. Jag gillar ju det här med sportbilar. Vem gör inte det? Man säger som, ja, vi får se vad det blir för någonting här. Det är hemligt. Det här är Nightflight Scandinavia som är på Stockholms bilsalong 88. Och med mig som ciceron har jag ingen mindre än Picko Troberg.
Bättre sällskap kan man knappast ha i sådana sammanhang. Och vi sitter just nu i Peugeots framtidsstudie Proxima. Och det är väl lite tveksamt om just den här bilen kommer att rulla på vägarna i framtiden. Men som sagt, vi ska gå runt här och titta lite på vad som finns. Det var lite allt möjligt godis där. Yes, en grej som Pico lärde mig som jag faktiskt inte visste om, det var skälet till att italienska sportbilar oftast och bör vara röda. Jaså, varför det? Det har att göra med på den tiden det var tävlingar innan sponsring la sig i hur bilarna skulle vara lackerade. Ja. Då var det alltid så att italienska bilar var röda, engelska var gröna, racing green som man kallar det för, och franska bilar var blåa. That's why. Och de svenska bilarna, de fanns inte med på den tiden. Jag inte med mig. Där ser man på, men nu finns det ju både svenska och allt möjligt här. På tal om bilar kan jag berätta för er att idag när jag vaknade upp och gick ut här på gatan i Skandinavien i Stockholm så är det fullt med snö på bilarna här. Ja. Vi hade hoppats på, vi sa det igår, vi var ute och fika på ett ställe, vi sa det att är det snö imorgon så ställer vi in sändningen. Men vi ångrar oss, det var så lite snö så. Ja. Det är lite snö här men det är mjäll. Ja, antingen det eller någonting annat, det vet man aldrig. Ska vi ta och lägga på ytterligare music tycker jag va? Det här är en av mina favoriter faktiskt, Jungle Love med Time. Vi kör lite gamla emellanåt tycker jag va?
Day och Time där med Jungle Love. En riktigt tung funkklassiker enligt mitt sätt att höra och se. Vi har fått brev ifrån Norge. Vi har fått massvis med brev från hela Skandinavien och till och med lite brev från Europe. Vi ska ta den adressen så småningom med Stuart så ni kan skicka till oss. Lars Pettersen från Sverre Iversens Vej 17, Oslo, har skrivit. Han tycker vi gör ett bra program och kan hälsa till alla och han vill ha adressen till Lena Philipsson och det ska vi fixa. Vad dammig den var. Ha? Sen är det någon som fyller år här som heter Andreas Hagen. Grattis Andreas på din födelsedag. Det är hans flickvän som hälsar. Vi försöker gratta på vårt eget sätt. Nu har jag inte lärt mig att spela trumpeten nu, men jag ska väl kämpa på det i alla fall, jag lovar. Vi gör vårt bästa här på Nightflight Scandinavia. Så direkt har Harry TV varit för. Hej, vi är Stockholmsbandet Walkabout och ni tittar på TVS. TV Scandinavia! Nightflight Scandinavia med kända och okända gäster i studion. Idag har vi kända gäster i studion, kan jag berätta för er. Det är lika bra vi bollar direkt över till Stuart. Är det vaken, Stuart? Kind of. In English, before I get on with the interview here, I have beside me one of Sweden's most popular artists, Mr. Paul Rein. We're going to be talking to him in Swedish in just a moment, or my version of that language anyway, and a little presentation of him in English after that. What we didn't mention earlier was that why we're broadcasting Nightflight at 10 in the morning today and 10 in the morning tomorrow is because our satellite goes into some kind of eclipse of the sun or the earth, which means that we can't broadcast as we will be from next weekend. If you want to see these shows coming to you from Scandinavia next weekend, 1 o'clock in the mornings, Friday night, Saturday morning, Saturday night, Sunday morning, and over to Swedish to go over to English again in a moment to tell you all about our artist Paul Rein. Kul att ha dig här, Paul. Tack. Välkommen. Du går också upp tidigt på morgonen. Ja, jo, nu har jag gjort det. Idag har du gjort det. Ja. Sista gången vi såg dig i TV, det var ju Melodifestivalen. Ja, just det. Och du gjorde den här låten som den här singeln här, Bara du och jag. Vad tyckte du om det? Ja. Melodifestivalen, alltså singeln tycker du mycket om förstås. Ja, just det. Melodifestivalen... Ja, men efter resultaten i Melodifestivalen så har jag väl fått klart för mig att det var nog ingenting för mig sådär. Du tror inte att du deltar igen i Melodifestivalen? Nej. Inte det? Det var en kul grej liksom, kul erfarenhet sådär, men det är inte min typ av musik. Det är intressant att inte du kom bland finalisterna, trots att det var bara du och Lena Philipsson som kom in på trackslistan med era låtar från Melodifestivalen. Ja, men det bevisar ju bara vilka låtar som det handlar om liksom, vad det är som gäller. Jag vet att det har sagts många gånger och sådär, men det är ändå många kanske ute som tittar nu som inte vet så mycket om din bakgrund. Du har finns påbrå, det ska vi gå in på sen. Du är uppvuxen i Bålsta, Bouncing Bålsta som vi säger, här på TV Skandinavia utanför Stockholm. Och du började med musik i början på 80-talet kan man väl säga, med en grupp som heter Effect. Sen blev du solartist ungefär 82-83 tror jag. Och du har gjort 2 LP-skivor nu. Ja. Den första hette Communicate och den singeln som du egentligen slog igenom med, det var ju Stop Give It Up. Ja, just det. Och för inte så länge sedan så släpptes den singeln i ommixad form i England. Du kan ju berätta kanske lite om det. Ja, just det. Det var så att mitt skivbolag då tog kontakt med Stock Aitken Warman. Och Phil Harding då som gör såna här ommixade versioner. Han har ju jobbat med Dead or Alive till exempel och Bananarama tror jag. Ja, just det. Och han hörde den här låten då och ville göra om den. Så vi skickade över en tape och så gjorde de om den. Och nu när jag har hört resultatet så tycker jag den första versionen är bättre. Och varför säger jag så i radio? Vi ska inte översätta det sen i alla fall. Men det innebär i alla fall att du har Stop Give It Up ute i England. Och det vet jag för att folk jag känner där har sett faktiskt singeln ute i skivaffärerna. Så vi får hoppas att det går bra i alla fall. Och dina tidigare singlar har ju släppts i andra länder också. Ja. Jo, vi har ju lite låtar utspelade. Lady O till exempel. Lady O finns i Tyskland och Italien, Finland. Spanien och, ja, Spanien också. Mexiko har ju också. Ja, i Mexiko finns den här gamla låten. Hold Back Your Love. Sexy. Jaha. Hold Back Your Love, släpptes inte den också i... Nej, den släpptes i Tyskland. Ja. Du har ju släppt en massa singlar egentligen. Och en massa musik har du skapat under en relativt kort tid. Det är väl 12 singlar tror jag. Ja. Den senaste LP:n kom för You, The First Impression. Och den senaste singeln ifrån den heter Touch. Och du har gjort en video på den. Ja. Vi ska titta på den. Yes. Nu!
It's in the air and everywhere. I just can't hide. I feel it building up inside. I'll never let you go or let you down. Whatever you may do, I'll stay around. No doubts at all, so sure that you're the one I have been waiting for. 'Cause when we touch, baby, love is just too much when we touch. 'Cause when we touch, baby, love is just too much when we touch. You and I, we have the perfect alibi. Yes, we do. We're heart to heart, we'll never have to be apart. When you're near, my trouble seems to disappear. Right out of sight. Hey girl, you sure look good tonight. And when we dance, I know you're just my kind. Your body moves in time, so close to mine. I know the power of love surrounding us must show from far away. 'Cause when we touch, baby, love is just too much when we touch. 'Cause when we touch, baby, love is just too much when we touch. 'Cause when we touch, baby, love is just too much when we touch. 'Cause when we touch, baby, love is just too much when we touch. That's right. Cause when we touch, baby, love is just too much when we touch. Cause when we touch, baby, love is just too much when we touch. Cause when we touch, baby, love is just too much when we touch. Cause when we touch, Paul Rein and When We Touch på Nightflight Scandinavia. Jag tänkte att vi vill säkerligen ringa in och vi ska släppa in Paul och Stuart igen här. Svenne trollade fram i vanlig ordning våra telefonnummer här. Hoppas ni har papper och penna. Spring och hämta det annars. Jag vet inte, ska vi dra dem alla? Ja, kan vi göra. Ringen från Danmark är det 00946 8 301 300. Ja, ni kan själv se här, ganska enkelt. När det blir tävlingar och sånt där så blir det lite orättvist. Som ni ser här nere så svenskarna har, jag kan inte visa, men de har ju mycket mindre nummer att slå. Men det. Är det så att ni vill ställa en fråga till Paul, så slå en signal, ska vi se om vi kan koppla in er sändning så småningom. Nu över till intervjuhörnan igen. Stuart. Under tiden så ska jag säga, om du har en buss eller tåg eller någonting och passar 5 minuter över 10:30, så det är ingen idé, glöm det. Det är lika bra att sitta kvar framför tvn och titta på Nightflight Scandinavia, för att du har missat tåget, du har missat bussen eller vad det nu var för någonting du skulle ta. Det där var videon med låten Touch, Paul Rein. Och jag vet, Paul, att du vill gärna själv vara med när du gör videos och sådär. Och du hade till och med en videoturné för något år sedan. Ja, precis. Och du nöjer dig inte bara med musiken, så att säga? Nej, absolut inte. Jag vill jobba mer intensivt och ha mer koll på prylen totalt liksom. Så därför från första början när jag börjar fundera på nästa LP, så jag skriver ju låtarna och vill producera det själv för att jag tycker att jag har mer koll då liksom. Hur det ska bli. Och din flickvän Marie, som är med här i studion också, var ju med här i videon till vänster. Och innan vi kanske tar en tittarfråga till dig, så om vi inte har någonting på gång, så jag vet att du
just nu, alltså inte just nu, men när du inte sitter här hos oss på Nightflight så håller du på och spelar in lite nya låtar till en ny platta som ska komma när. Den ska släppas i höst, är det tänkt. Det beror på hur fort jag blir klar med den. Vi får se. Ska du ut och turnera under sommaren? Det brukar man göra. Ja, det är många som har frågat om jag ska ut och turnera i sommar, men jag kommer vänta till hösten. Jaha. Och planera in ordentligt så att det inte blir bara en konsert rakt upp och ner liksom, hej tack, ni mår bra så här och så vidare. Utan jag vill ha det liksom, jag vill ha en ball show. Så jag måste ju fundera på idéer och sådär, vad jag ska göra för prylar. Mycket dans och så också. Vi har en tittarfråga, vet jag. Just. Vi gör så här att... Whoops. Ja, det är snyggt. Så vi hör, nu får du flytta den andra micken, Stuart, också. Det här är intressant. Ska han klara det? Gud vad begåvad! Så ska vi ta och se om vi har någon med oss på telefontråden här. Hallå, vem talar vi med? Hallå? Hallå, vem talar vi med? Per-Erik Brisman, Karlskrona. Hej. Du ska få tala med Stuart och Paul direkt här. Varsågod. Ja, Tjena. du har en fråga till Paul. Hej. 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 Jag såg din video nyss. Ja, Mycket bra. tack. Jag tycker om den funkiga stilen. Ja, det är bra. Suveränt. Jag kommer fortsätta med det. Det låter jättebra. Ja. Jag vill bara fråga, har du släppt någon singel eller 12 på den låten? Ja, det finns en 12 som heter Ultimate Nasty Touch. Jaha. Finns ute. Då ska jag ta och greppa den. Jag kan tala om, du ser inte mig men jag kan lägga in. Hej. Jag kan tala om för dig att den 12:an är vansinnigt bra. Den är, Paul, jag vet inte om du ska beskriva den, men det är ett jäkla dunk i den. Det är betydligt bättre fläsk än den andra. Ja, mycket bättre än singeln. Det är mer drag i den. Folk dansar som de var galna. Ja. Tack för inlägget. Jag måste, säg vad den heter, jag måste notera det. Vad heter den? Ja, den heter Ultimate Nasty Touch. Okej. Har du fått svar på dina frågor? Jättebra, det har jag fått. Visst? Hörde du, ska se om vi kan fixa en platta till dig. Det kanske vi kan göra. Ja, det är inga problem. Nej men det gör vi. Du ska inte gör vi. Ja, så bli kvar i telefonluren här så ska vi tala med vår telefonissa och så skickar vi en platta till dig. Det är väl det allra enklaste, slipper du gå och handla den. Är det okej? Okej, jättefint. Det är fint. Säger vi så länge. Okej. Hej då. Hej då. Stuart. Ja, under tiden så kanske Paul, du skulle kunna säga någonting eftersom vi pratade lite tidigare om att du har lite finsk påbrå. Att dina föräldrar kommer därifrån, eller hur? Men du är uppvuxen här. Att du kan ju lite finska. Kan inte du passa på att säga någonting till våra finska tittare om dig själv och om TV Skandinavia? Terve, tämä on Pauli Reinikainen ja sinä katselet justiin nytten Nightflightia. Ja me tulimme täältä Tukholmasta. Jo, det går bra. Det låter bra. Ja. Var det allt? Jaha, ja. Jag hörde inte liksom punkt där. Ja, det var på Paul Reins bästa finska. Om Paul Rein och TV Skandinavia på finska. Vi har inte en tittarfråga. Då ska jag passa på och säga någonting på engelska om Paul Rein här. We've just been talking to Paul Rein, one of the most popular young Swedish artists today. If you're interested in his music, having seen his video a moment ago, Touch, that record, I'm not sure, it has not been released abroad yet, but I'm sure you can find it in certain import shops. He has released some records in other countries, if you're living in Mexico, for example, or Spain, Germany, Italy, where else do we say? England, of course. If you're watching in England, there's a very good single out there called Stop Give It Up, mixed by no others than Pete Waterman and Phil Harding. That single is available at the moment with Paul Rein. He has been working with music about almost 10 years now. He started with a group called Effect, became a solo artist in 1982 and has released 2 LPs, one called Communicate, from which the single Stop Give It Up is taken, and his most recent LP is called The First Impression. So get in touch with your record companies and make sure that they release that LP immediately. Tack så mycket. Jag måste ju säga det att det är fantastiskt med Stuart. Egentligen behöver vi inte ta hit några artister för han vet allt om dem. Exakt allt. Det är det som är så fantastiskt. Stay cool. Hello, I'm Don Dokken. And I'm Wild Mick Brown, the drummer from Dokken. And you're watching TV Scandinavia. 5, 4, 3, 2, 1. Thunderbird, go, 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 go. Hold it now. Hold it now.
Nightflight matiné med 2 stycken kameror idag, så vi är dubbelt så bra, säger de. Jag vet inte. Ska vi se, det är så mycket som händer och det är som vanligt. Vi har varit lite försiktiga med att berätta vårt telefonnummer. Varför, Sven? Ja, därför att växlarna kan brinna upp, helt enkelt. Men det finns vissa som har lyckats ta sig igenom. Vi kan se om vi har någon på telefontråden här. Har vi någon på telefontråden? Hallå? Ja, hallå. Alltså du är vaken trots allt? Jajamensan. Vi tänkte ringa och skicka en solig hälsning från Sälenfjällen från Stötens skidskola. Oj! Där har de duktiga skidlärare, har jag hört. Jajamensan. Är det inte Sveriges bästa till och med? Jo. Är det något av Sveriges 9 bästa? Är du skidlärare? Ja. En skidlärare, det är en sån där kille som alla flickorna slänger sig i backen för, så hjälper de upp och sånt där, va? Det är alldeles riktigt det. Ett höjdarjobb, man. Hur fungerar? Man ställer skidorna på utsidan av baren så går man in. Och så har man där skidlärarmärket, så står man där i baren. Ja, om man hinner. Jag menar, det är så mycket på kvällarna så vi kommer upp sent. Ja, okej. Är det kallt i Sälen just nu? Det är klarblå himmel och strålande sol. Man blir lite avundsjuk faktiskt. Lite avundsjuk. Här i Stockholm är det nästan skidåkning. Om man åker på biltaken så ligger det ett så här millimetertjockt snö, tänker jag, på bilarna. Ja, ni är hjärtligt välkomna upp hit. Tack så mycket. Mats, du har ju sett mig åka skidor. Finns det något hopp? Hopp, ja. Ja, vi har en stor freestyle-uppvisning som Volvo står för nere i Högfjällshotellet. Nere i Högfjällshotellet, det är väldigt intressant. Ja. Man åker skidor inomhus med andra ord. Nej, ni hoppar in i baren. Okej. Det kanske inte framgick där. Jag kan berätta för dig att nästa vecka på Nightflight Scandinavia så ska jag visa en lite speciell typ av skidåkning, nämligen skidåkning på barstol. Det är någonting alldeles speciellt. Det kan man kalla för glassåkning. Ja, det kan man göra. Men jag ska inte berätta för mycket, utan det får ni se nästa gång. Inget annat vi ska tillägga? Nej, jag vill bara hälsa hjärtligt välkomna upp till Stötens skidskola när ni har möjlighet, och vi har hur mycket snö som helst här uppe. Ni är hjärtligt välkomna allihopa. Ja, tack för det. Får du inte säga mer, för att då får du prata med vår reklamsäljare istället där. Nej, bara skoj. Ja. Ha det så bra. Bryt inga ben nu. Hälsa allihopa i Stockholm. Det har du precis gjort. Vi ses nästa helg. Hej då. Hej. Thomas Lang. Han heter så. Happy Man. Jag är så dålig på att läsa. Thomas Lang, the Happy Man, så det var säkert nog rätt här. Vi har fått en ny medarbetare, kan vi väl säga, på Nightflight Scandinavia. Specialprogram här, ja. Han har kämpat hela veckan här på att göra en mycket speciell insats. Jag tror inte vi ska säga mer. Eller? Vi ger plats för Benny Boogie Video Show. Get down. Disco lovers, välkomna till Benny Boogie Disco Show! Det här programmet får ni inte missa. Vår första gäst är Michael Jackson! 5, 4, 3, 2, 1. Thunderbird, go, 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 go. Hold it now. Hold it now. Let's tango! Your arms rest upon my shoulder. You're hypnotized. Never try to break myself. Put your mouth on mine. Your back arch low. Your skin feels tight. A sudden urge within. A pulsate. You and I begin. Tango skin to skin. Feel the drummer rise. Look deep into my eyes. Let's tango. Let's tango. Let the rhythm spin. Feel it deep within you.
your figure in the darkness, your body heat, breathing deep in danger. Wrap your fingertips around the back of my neck, your eyes shut tight, your cigarette sweet heartbeat, heartbeat, you and I begin, tangle skin to skin, whisper till you scream, our shadows in the moonbeam. Let's tango, we tango, surrender your alarm and fall into my arms. Let's tango, let's tango. Let's tango, we tango. Yeah, we tango. Oh, tango, tango. When the rhythm's real slow and our bodies feel close, you gotta put your mouth on mine, wanna put your mouth on mine, feel the drama rise, look deep into my eyes. Let's tango, let's tango, let's tango, we're tango, we're gonna tango, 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 tango. Bella, brutto, bella. Eller hur var det? Bello, brutto. Så var det. ja. Till och med jag har varit i Italien så ni vet det. Ha, det ringer folk nu här och vill hälsa någon här. Vad heter den här damen? Tar du det Sven så ska jag hämta trumpeten. Det var någon som fyllde år som ville bli grattad. Akta hunden nu. Vi ska alltså fira Vilma Bergqvist i Växjö. Ja, det där var garanterat stimfritt i alla fall. Det är därför vi kör de här trumpetsnuttarna. Ha, mina vänner. Nu är det dags för någonting helt annat och vi är tillbaks om en liten stund igen. Stay tuned. Hej, jag heter Håkan Södergren. Och som alla andra vettiga människor så tittar jag också på TV Skandinavia. Hej då! Nightflight, matiné, Skandinavia, Europa. Vi får repa på det vi har Sven så att vi får in det riktigt exakt här. Jag har faktiskt repat på vissa grejer men det är såna här roll high, rolling, roll high. Fast det är alltså väldigt privat så där har vi bestämt att det ska vi aldrig visa i TV. Nej, det är för pinsamt för det. Precis. Det var någonting mer vi skulle säga. Det är ju så här, vi kör ju utan manus så att det är lätt att komma bort så här. Spännande. Klockan är 2 minuter över 11. Ni tittar på Nightflight, TV Skandinavia. Ja, jag tänkte att vi skulle göra en dubbelcheck på klockan men det gör vi inte. Let's go to videos again. Lite senare kommer en svensk artist dyka upp här i studion igen. Billy Joel, back in the USSR, original till The Beatles. Så var det. Det var någonting mer jag skulle säga nu här. Den här mannen är så tankspridd, men jag vet i alla fall en sak. Ja. Vi ska ha en liten tävling. Allt ni behöver göra är att skriva till Nightflight Scandinavia och tala om i vilka länder Hard Rock Café finns. Ja. Ni har chansen att få en tröja. Isn't it nice? Allt ni gör är att skriva till. Fäll upp den här elektroniska skylten nu. Ja, ett ögonblick ska vi se. Nu kommer texten här. Är ni med? Så här. Ska vi ta den? Så, snyggt. Lite mer så tror jag. Ja, vi kan. I vilka städer finns Hard Rock Café som firar 3-årsjubileum i Stockholm? Då skriver ni till Nightflight Scandinavia, Björnäsvägen 10, S11347 Stockholm, Sweden. Som vi vet, det kommer till rätt land också här. En annan sak, jag kan gå och hålla den uppe en liten stund så här. Om ni har något tips eller någonting, eller något ni vill berätta från de respektive länderna. För det är ganska tufft för oss att hålla reda på allting som händer i Norge, Danmark, Island och Finland. Vi håller på och jobbar nu här väldigt mycket för att plocka fram norska, danska, isländska och finska artister. Men har ni några tips så hör av er. Det är inte mer komplicerat än så. Antingen per telefon eller så skriver ni. Bästa är om ni skriver faktiskt, för då är vi säkra på att ni kommer fram. Nu ska jag inte trava mer. Tack, alla glada och lyckliga. Nu ska vi ta och bolla över ord och bild till Stuart som sitter med en besynnerlig herre. Jag vet inte var jag har sett honom någonstans innan. Ja, vi ser inte honom så ofta. Snart så ska vi få se resultatet av en intervju jag gjorde med Brenda Russell som var här nyligen i Sverige. Och
Ni har ju sett, om ni såg förra helgen, intervjuer med Rick Springfield och vad hade vi annars förra helgen? I alla fall den här helgen, imorgon så kommer vi att se Taylor Dane och Saga till exempel, förutom Brenda Russell idag. Och mannen som står bakom kameran när jag gör de här intervjuerna, det är den här duktiga fotografen här, Tommy. Så att då vet ni vem det är som står där dessutom och sköter den biten när vi gör de här intervjuerna. För att det är inte bara liksom den som man hör och ser, utan det finns en mycket viktig människa bakom kameran. Och vi har en ljudkille också som tyvärr inte är närvarande just nu, men vi kommer att presentera honom vid ett annat tillfälle. Han heter Dennis och jag tycker för båda de här, jag menar, ska vi göra alla till tv-kändisar här? Kan jag få komma i bilden? Hallå, det är jag, hej! Då tycker jag absolut att de ska få en stor applåd, och det har jag på maskin eftersom vi inte kan ha någon publik här inne, så att... Tack så hemskt mycket. Över till Stuart igen. Ja, som sagt, Brenda Russell var här nyligen och här kommer Brenda. Vänta nu här, ta det lugnt. Brenda! She's here. Brenda. She's here. Welcome back to Stockholm. Thank you. For one thing, and secondly, you're not exactly unknown to us here in Stockholm. You've been here before in Scandinavia, touring around and doing television. That was 4 years ago, I think, wasn't it? Yeah. The last time you were here, which means that the base, the foundations of your new album, Get Here, were put down in Stockholm. Absolutely. As a matter of fact, I wrote Get Here in Stockholm, so I feel good about it. Yeah, I wrote 2 tracks from the album here in the city. Tell me what took so long, basically. Why the 4-year break? The inevitable question. Yes, right. Well, it's a long story, Stuart, but I guess the music was a bit rock and roll, and when I went back to the States, they were like, well, Brenda, we don't know exactly how to market this product here. So I had to kind of start again and try to incorporate some of the Swedish music with the newer things I wrote in the States. You've also been busy doing other things, haven't you? You've done a duet with Michael Franks, for example. You worked with Sadeo Watanabe. Right. Some soundtrack things I did, and writing for other people. It's been pretty active. What soundtracks have you been involved with? Tell us. Well, Wildcats, which was a Goldie Hawn film, I sang a track on there, and I wrote a song called Totally Academic, which was in the Soul Man film, and then co-produced that. So I've been getting into production as well, and yeah, it's been fun. And you wrote a song for Donna Summer? Right, and co-produced that. The song is... Dinner with Gershwin. Yeah. Right, yeah. That must have been fun. It was great. It was a tough job, I read somewhere. Yeah, it was pretty tough. The toughest in your life, even. Oh, I don't know. But it was a lot of work because it was, we had to merge 2 elements, like, because the song is very different, very unique, but we wanted to have a sort of a street sound to it, so we had to work real hard to combine these 2 without ruining either side. So I think we did not too bad. Getting back to your new album, Get Here, when I started listening to it, I almost didn't recognize your voice. It seems to become gruffer in a way. Really? You've been working on the voice, obviously. Well, I don't know. It just comes out the way it comes out that day, you know. But a lot of people think I sound different from track to track, you know. Yes, that's true. It's just I have many personalities going on. We'll talk about those later. Okay. The music seems to become a bit tougher as well. Is that right? A heavier sort of sound? Some of the songs, yes. You know, I was encouraged to really, you know, to have a little more dance-type music going on, and it was kind of fun to experiment with that. But I still have those ballads in there. When I find myself watching the time, I never think about all the funny things you said. I feel like it's dead. Where is it leading me now? I turn around in the still of the room, knowing this is when I'm gonna make my move. Can't wait any longer.
are some other very well-known musicians working on the album as well. Yes. Well, my favorite is David Sanborn, who is a great sax player and on Le Restaurant. Yeah, on Le Restaurant, and I was so happy he could come and play on the record. And Joe Sample, who was here in Stockholm when I was recording him. We said, "Come here, Joe, you know, come and play." And a couple of people from a group called Yellow Jackets, Jimmy Haslip and Russell Ferrante, which are very talented musicians, and Stanley Clark, who co-produced 2 tracks with me on this, and so I was very fortunate to have great players. So Stanley's just co-produced 2 tracks, not all. Yes, Gravity and Just a Believer, and the rest I did with Peter Ekberg, a couple who was here in Stockholm, and Andre Fischer, who produced my first album, and he was the original Rufus drummer and the power behind that group. Yeah, I've understood that he's meant a lot to you during your career, is that right? Absolutely. We have a great communication, and you know, it's rare that you find, you know, a producer artist can just hook in and not even have to explain things to each other. We just kind of know where we're going, and that's really great. It's very rare. Someone else who's on the album that has been here in Scandinavia a fair bit as well is Michael Ruff, of course. Oh, yes. Yeah, our good friend. Michael, yes. And I kind of introduced him to some people here, and he came here and recorded and toured with people, so he's a great person, really great. Yeah. You've been working together quite a number of years now. Yes, we have, and we'll do some more live work when I get back to the States. So. Tell us some of the Swedish musicians that are involved on the album as well. Well, there's Per Lundvall and Henrik Jansson. Oh my God, Åke Sundqvist. And I'm probably saying their names terribly. They'll choke me later. But yeah, there's great players, and there are many players, and I can't remember all the names. But those are some of them. Mats Renander, and you know, people like that. Quite a lineup. Yeah, it's great. How do you think of us here in Scandinavia when you're back there in warm California? Do you long here sometimes to come back? Yes, definitely. I do. As a matter of fact, when I went back to Los Angeles, you know, it was kind of depressing after being in Stockholm because the culture is so beautiful and the buildings, and you go back to billboards and smog and, you know, and not such beautiful buildings, and, you know, you have to get, it's a great culture shock, you know. Because you spent quite a lot of time here at that time. And you were here during the winter as well, if I remember. A little bit of summer and the winter, and I could see why everyone's like, come in the summer, you know. When we have a summer, yes. Yeah. We won't talk about the last one. What are the things you remember fondest, if you like, of all the memories that you have? Well, I think the people that I met, because I've made lifetime friends here. And I really appreciate that. That's sort of bigger than a record at some point. When you meet people you really care about and share music with, it really showed me the universal language, you know, of music. Because we didn't always speak, they weren't always speaking English in the studio, which became very frustrating sometimes. They tried, you know, they'd start out speaking English and all of a sudden would slip into Swedish, and I'd be like, hey guys, remember me, you know. But yeah, I just love the people. Did they teach you any Swedish? A few words. And do you remember it? Don't ask me that, Stuart. I won't embarrass myself on TV. I don't think you would, but anyway. No, I won't do that. Okay, we'll get back to the album then. Do you have any favorite tracks? Or a favorite track? Well, right now it's Piano in the Dark, because it's happening and people like it, and that makes me real happy. That has that appeal to all different kinds of people. So, and I have to say, I have you to thank for getting me involved here and inviting me to come to Stockholm, and you know, that's a very wonderful memory too. Well, the feeling's mutual, as you know. A good artist deserves that sort of attention. Thank you. On that note, perhaps we can say tack så mycket. Now you remember. Varsågod. Yeah. Brenda Russell på Nightflight Scandinavia. Intervjuad av Stuart Ward. Japp, som sitter där borta, så ni vet. Och inte något annat rum, om ni tror. Ja, just det. Det han låter också, så ni vet. Nu blir det lite hälsningar från Norge i form av Aha. Deras nya video och singel. Hej, vi är Stockholmsbandet Walkabout och ni tittar på TVS. TV Scandinavia!
Nightflight Scandinavia coming to you today until 12 o'clock. In about 35 minutes time, that'll be time for us to go. Tomorrow again, 10 until 2 in the afternoon. Just this weekend, next weekend, if you want to see Nightflight, tune in 1 o'clock Friday night, Saturday morning, 1 o'clock Saturday night, Sunday morning, and we'll be here on TV Scandinavia. And if you were watching last weekend, we showed you a video called I Need Your Love with a young lady called Pernilla Wahlgren, who is sitting next to me here in the studio today. Because we were flooded out with phone calls on that video and on this very lovely little artist here. And we're going to show you a little bit of another video with her, a song called Paradise. Before we talk to Pernilla, we'll be talking to you in English about her after our little interview in Swedish. Look inside my heart and find I'm more than just the one who's always telling you I love you, babe. 'Cause what I say is true. I'll always be loving you, and I'm telling you this straight from my heart. In my heart there's only one who lives and gives me all the love I'm ever gonna need. I feel so good when I look into your eyes. I know with you I'm in paradise. You're the only one. You're the only one. You're the only one. You're the only one. You and I, we're always gonna be together. You and I, our love is gonna live forever. Happiness and love will make us very strong. So we can sing this song, you and I. Look into my eyes and find I'm more than just the one who's always by your side night and day. Pernilla Wahlgren och Emilio Ingrosso där på Paradise. Välkommen hit, Pernilla. Tackar. Vad säger du om det? Att hela Europa ringde förra veckan när vi visade den nya videon I Need Your Love. Det var ju väldigt roligt, måste jag säga. Det gick till så här, du vet förstås, för vi ska berätta för tittarna, att Pernillas mamma, Kristina Skolin, såg oss på tv och vi efterlyste Pernilla för att jag trodde att Pernilla var redan i London. Hon ska dit snart, vi ska prata om det snart här. Och hon ringde för att tala om att Pernilla var visst här i landet. Så vi sökte upp det under veckan och så har vi henne här idag i studion här på Nightflight Scandinavia. Och det var en gammal låt från LP:n Attractive. Det var din andra LP. Ja, just det. Du har gjort 3 LP-plattor till dags dato och den senaste heter Pure Dynamite och ser ut sådär. Den här mikrofonen låter lite konstig idag, men det inverkar inte på den här skivan Pure Dynamite med Pernilla Wahlgren. Den första LP:n, den var helt producerad av en kille som heter Lars Andersson. Rätt. Ja. Och den andra Christer Sandelin och Tommy Ekman i Style. Och Emilio. Och Emilio också. Och den tredje Pure Dynamite producerad av dig och Emilio och killar från Secret Service som är kända ute i utlandet, Ola Håkansson, Tim Norell och Anders Hansson. Men ni har producerat det mesta vad jag förstår. Ja, det är väl huvuddelen av skivan är producerad av Emilio och en kille som heter Micke Bojors som har spelat keyboard med oss. Just det, Micke också, ja. Och jag har väl inte varit delaktig i produktionen direkt, men lite mer i låtskrivandet. Och den här kom ut i höstas, så den har varit ute ett tag nu. Men en ny singel har släppts från den. Ja, vi släppte en tredje singel från LP nu som heter Running for Cover. Och tidigare har det varit Every Time We're Together och I Need Your Love. Och I Need Your Love-videon ska vi titta på som sagt sen. Jag har liksom funderat mycket när det gäller dig, Pernilla. Du är så, du kan ju liksom alltid stå till dansar, sjunger, du är skådespelerska. Du har varit med sen, du uppträdde först när du var 4 år. Du kommer ifrån en känd skådespelarfamilj och så.
När du går upp liksom på morgonen, liksom, tänker du så här, ja, vad ska jag vara idag? Ska jag vara skådespelerska eller ska jag vara sångerska? Eller liksom, hur fungerar det? Ja, det är väldigt roligt att få pröva på massa olika saker. Det är jag jätteglad att jag fått ha gjort, verkligen. Men som jag känner nu så vill jag verkligen satsa på musiken till 100%. För att jag har sysslat en hel del med teater, en hel del med film, shower och allt möjligt. Och jag känner att det börjar liksom hända saker med musiken nu. Så att jag vill helt satsa på den. Film och teater, det kan man göra lite senare, förhoppningsvis. Ja, just det tror jag säkert. Och vi ska gå in mera på den musikaliska biten för att det händer väldigt många spännande saker där som vi har avslöjat lite förra veckan och tidigare idag. Vi ska prata mer om det, men först ska vi titta ännu en gång på I Need Your Love med Pernilla Wahlgren. To the rhythm of the beat. To the rhythm of the beat. Rock the house, y'all. Den fantastiska dansen där. Och det var den videon som gav upphov till den här tittarstormen förra veckan. Vi får se om det blir samma sak idag. Vårt telefonnummer Stockholm 301 Vi har en tittare tror jag som vill ställa en fråga till Pernilla. Hej. Hej. Hur mår
mår du? Bara bra, tack. Bra. Vad heter tittaren då? Rickard Fridman. Ja, hej Rickard. Hej. Vad ville Och vad du skulle... fråga? Vill du fråga något? Nej. Inget Du- speciellt. Men det är kul ändå. Ja, men jag skulle vilja hälsa till en som jag känner. Jaha. Och han bor nere i Göteborg. Och han heter Bengt Lindholm. Och han ska flytta sin firma som heter Set Kabel-TV från Kungsbacka till Göteborg. Och lycka till med flyttningen, Bengt. Det tycker vi också, det tycker säkert Pernilla också. Om det finns en tittare som skulle vilja ställa en fråga till Pernilla så är det Stockholm 301 300. Vi kanske redan nu har någon på tråden. Ja, vi testar här. Ja. Hallå, vem Hallå, talar ja. vi med? Hallå, vem talar vi med? De bara lägger på. Ja, det är rätt. Vem talar vi med? Hallå? Nej, vi har tappat någon här. Okej, vi fortsätter vårt lilla snack, Pernilla och jag, medan du ringer och ställer en fråga till Pernilla sen. Du ska snart till London. Jag trodde som sagt att du redan var där, men det är ganska snart i alla fall. Ja, det är nu någon gång i april i alla fall. Okej. Och vad ska du göra där? Jag ska spela in en singel där med Stock Aitken Waterman. Som har jobbat med Rick Astley, Bananarama, Kim, Senita. Många, gjort många hits. Har du träffat dem redan? Jag har träffat Pete Waterman. Han var här i somras och jag var över en gång i London i somras också. Så att, men de andra har inte träffat, så det ska bli spännande. Vet du vilken låt det blir och så? Är det bestämt? De sitter och skriver på den nu, så att jag har inte fått höra någonting än. Nej, det är artisten som får höra sist. Ja. Men du har skrivit ett kontrakt för mera skivor än bara en singel, tror jag. Ja, vi har börjat med en singel och sen så är jag signad på deras skivbolag PWL. Så att sen får vi se hur det går utifrån det. Släpps det samtidigt då i Sverige och England? Det vet jag inte, men det förmodar jag att det görs. När får vi höra det då, tror du? Ja, till sommaren hoppas jag. Jag vet inte riktigt än, men det vore ju bra. Ja, visst, det tycker jag. Du fortsätter samarbetet, så du kommer tillbaka efter hur länge ska du vara där? Och... Du vet inte hur länge Nej, jag vet det är faktiskt obegränsat helt enkelt. Ja, jag kan tänka mig. Det beror ju på hur bra skivan går och hur pass mycket turnerande och sånt där det kan bli. Ska du turnera någonting senare i år eller göra liknande som du gjorde förra året med showen på börsen och så? Ja, någon sån stor show kommer det inte bli. Eventuellt, jag och Emilie Vita har varit ute en hel del nu på olika ställen i Sverige då. Och eventuellt att vi åker ut lite mer. Allting beror på hur länge jag måste vara i London och sådär. Och hur mycket jag kanske är tvungen att åka ut och göra klubbspelningar där då. Och sådär. Men jag får se, jag är öppen för allt just nu. Ja. Kul. Vi har en tittare på tråden, vad bra. Hej! Hej. Vad heter du? Pernilla. Du också Pernilla. Tjusigt namn är du. Jaha. Jag undrar när din nya singel kommer ut. Min nya singel? Ja. Vi har precis släppt Running for Cover då. Och vi kommer förmodligen att släppa en singel efter den och det blir nog Pure Dynamite, titellåten. Så att du får väl hålla till godo med Running for Cover så länge då. Ja. Det var allt. Ja. Tack ska du ha för att du ringde. Hej då. Hej. Nu kommer jag in här igen, nu ska vi se här. Hej, det är jag igen. Nu har vi fått ett samtal från Holland. Jag ska se om vi kan koppla upp det. Har du tryckt eller har du den kvar i luren eller hur nu är här? Nu ska vi se här. Så ringer det en telefon här. Ska vi se? Det här är mycket spännande. Televerk. Jag älskar telefoner så här. Man smeker den försiktigt. Klarar inte av det här. Se, då ringer det här. Och så trycker man in en knapp. Man kan lyfta lite så här. Och så trycker man in en knapp så. Och så lägger man på. So we have a viewer from Holland on the line. Yes. Hello? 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 You're speaking with Piet Schotanus from Holland. Whereabouts in Holland? Yes. How is it possible that I never hear from you in Holland? Well, I don't know. I know that I have released, I think, Love on You. Love on You, yeah, a single about 1 year ago. I think it's 2 years ago now. 2 years ago. Yeah. But I'm sure it's still available. Yeah. What do you say? I'm sure it's still available. If you really hunt in the record shops in Holland, you'll find a single called Love on You. Oh, yes. It's a blue sleeve. Yeah. No, I will see if I can find it. Yeah, good luck. I hope that you'll be listening out for Pernilla's new single, which will be coming presumably out in the rest of Europe during the summer or autumn.
which will be, as you may have understood here, produced by Stock, Aitken and Waterman. Oh yes, I heard of them. In fact, I can take this opportunity to explain to you and our other viewers outside of Scandinavia that Pernilla is going to be going over to London at the end of this month to record with Stock, Aitken and Waterman, and we're going to hear the results of that, as I say, during the summer, autumn maybe, the first single there that they'll be doing together. So I will hear from her. You certainly will, and we will be too in Scandinavia. Thank you for calling. Can I greet my family and parents in Holland? Yeah. Why not? Why not? Oh, well, I'd like to greet my parents in Giekerk, in Friesland, Holland, and to all my friends in Leeuwarden and all around Leeuwarden, in Hardergerijp, in Katterbra, in Vat 69. Those names aren't very easy to say, are they? What? They're not very easy to say, those names. Oh, well, it's for me impossible to understand Swedish, so I think we're in the same position. Quite. But we're communicating anyway. Yes. Thanks very much. I see you now on television. Well, I hope you will enjoy this conversation. Of course, it's good to hear from our viewers. Thanks for calling. Which number did you call? Let's take a look. 09-468-301-300. That's it. Thanks very much. Thank you. From Holland to Sweden. Yeah. Well, goodbye. Goodbye, thanks for calling. Yes. And whilst we're on English, we'll very briefly explain that Pernilla started her career as a 4-year-old. And she's a very all-round artist. She's a singer, a dancer, an actress. She comes from a very well-known acting family in this part of the world. And like we said, she'll be going to London soon, so we'll be hearing results of her working with Stock, Aitken and Waterman. The record that you have out at the moment is Pure Dynamite, her LP, from which that song, I Need Your Love, that we saw the video for a moment ago. And I'm sure we'll be seeing that video many times again here on Nightflight. Thanks, Pernilla. Thank you. Hello, I'm Don Dokken. And I'm Wild Mick Brown, the drummer from Dokken. And you're watching TV Scandinavia. 5, 4, 3, 4. 1. Pump the bass. La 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 la. Här är vi tillbaka igen med favorit-VJs. Det var nästan lite kaos här. Jag menar, mycket har hänt under dessa timmar som jag har suttit här och sänt om de här 2 veckorna. Och vi visar er allt. Jag menar, det är något som rasar i golvet, ingen fara. Men det var ju stora bekymmer, för det var ju blänk i svensk panna. Så vi har gjort en expressutryckning och pudrat till. Och jag tycker att det är bättre nu. Nu är det bättre, va? Det är bättre nu. Ja, tycker det är skönt att veta. Ha, vad har vi nu på listan här? Dags för John Cougar, Mellencamp. Du tittar i manuset, det är bra. Vi har nämligen inget manus här. Vi kör inga med manus. Check it out. Det kommer bli live. Screaming out their words to
John Cougar Mellencamp. Ni hör dem applådera i bakgrunden och det var live. Du tittar på Nightflight Scandinavia. Klockan är den lilla visaren 10 i 12 ungefär och vi slutar 12 så vi får imorgon är vi tillbaka igen klockan 10.00 och kör till 14.00. Så 4 timmar långt Nightflight Scandinavia. Vi har faktiskt en herre i studion som ni bör ha känna till om ni har varit uppe lite tidigt på morgnarna. Hej Staffan! Är du vaken så här fortfarande? Staffan! Ja. God morgon. Tjena. Hej. Jag satt och tränade inför nästa program. Ja. Jag var uppe klockan 4 i morse. 4? Ja. Du ska inte blåsa micken för det. 1, 2. Har ni inte någon kaffe eller någonting att dricka? Eller någon sån här lite... Ja, det är ett annat program som heter Dopping Direkt och de dricker upp allt kaffet så här. Och ibland om vi har tur så kommer de ner med några bullar till oss. Jag tänkte jag kan vara med här. Hej! Vem var det som köpte champagne förra gången? Ja, det var du som köpte den, var jag som levererade den. Det var det, ja. Ja, det var det. Vad fin Stockholm ska du tala Jens? Jag tycker det är inte så dumt va? Kan vi gå över till lite skånska? Klarar du av det? Det är rejligt tycker jag. Det är rejligt. Jag tycker det är rätt charmigt faktiskt. Ja, lite grann faktiskt. Jag är en liten Skånepål från Skåne. Eller hur det var? Det är bra att du... Hörru, vad ska vi snacka om för någonting? Ja, det var ju du som kom in. Ni 2 timmar, då hinner jag faktiskt leverera analyser i ganska många ämnesområden och träffa tjejer som Pernilla, mer om det senare. Tala om vad datorspelen kan användas till, berätta om hur man känner tjejer. Men vad har ni hunnit med egentligen på den här tiden? Vad har ni gjort som du kan skriva om i dina memoarer? Om du nu är skrivkunnig. Ett ögonblick, ska vi se. Jag ska visa exakt vad vi har gjort idag. Vi kan lägga på en ljudbakgrund så vi får någonting som stämmer överens här med Staffans image tycker jag. Östen Warnebring, jag vet inte. Det här är vad vi har gjort idag. Det här? Ja. Det är, se här, Paul Rein, det är din video på. Vi har Billy Ocean. Det här är du tillplattad Pernilla, men jag tycker om det är bulligare. Whitesnake, Time och... Det är ganska mycket faktiskt. Du imorgon kommer hinna dubbelt så mycket. Om inte du kommer in, det vill säga. Men du orkar upp till Kia Bergs Oden Live då? Är det för tidigt för en sån här night-grabb som du och Sven? Jag måste stänga av skivan för det var det värsta jag hört på länge. Kolla in Oden Live klockan 8. Kia Berg och gäster och det är både tema och musik och konstigheter. Det är också någonting att ha. Men hit med kaffet för bövelen. Ja, då fixar vi det. Staffan, ja? Nu måste vi ta och släppa in vår brödföda. Du vet vad det som gäller. Hej. Hej, så länge. Hej, jag heter Håkan Södergren. Och som alla andra vettiga människor så tittar jag också på TV Skandinavia. Hej då! Nightflight Scandinavia Matiné med Sven Hallberg och Wallin heter jag. Här är vår favoritlåt. Här är en låt som faktiskt till och med Jesse har lärt sig refrängen på. Ska vi ta den? Ja, det ska jag. Will I be famous? When will I be famous?
Jaha, så börjar tiden lida mot sitt slut, eller vad det heter? Det är alltid så att när man har som skojast så går det som fortast. Så han som tittar i fläkten när han var på festen eller hur det nu var. Vi är tillbaka till morgon igen klockan 10 här på Nightflight matiné. You bet. Så vi säger tack och hej. Vi ska ta och släppa över ord och bild till andra hörnan här. Får ni också få säga tack och hej? Kiitos ja näkemiin. Jo, detsamma. Stuart! Thank you. Bye bye! See you tomorrow. Baby. Gotta get another hit time. My love and me, we're sugar free. Desire to be coming up, break it down. My love and me, we're sugar free. Never wanna be coming up, break it down. In the lamplight, break the